Ska vi bort var? Ja, jag tror att nog är med. Vad är som slut i det dig? Lätt upp den kommer den lite. Jag har vridat mig på hur. För aldrig så länge
Vem har det länge ju när vi har varandra? Spelar det där ingen roll? Det är just det som beror på vad som kommer för kompinstrument. Om vi kommer att ta det arpeggiosystem till så tar marka man ju. Bara sitta och syp nu resten och bara råd. Sitta i och råd då. Ros och råd då. Säg och tjena på basketen och säg och tjena jobb. Vi spelar väl inte säten. Vart fyra. Innat vart du fyra. Kant hela kantareen, niin se väl inni vikuna kanssi meitä. Fortsätt, lää fortsätt hela vikon. Lää halpua ennen det segel. Men vad är det som vi sätter på märkamma just på det? Svenska inspelningarna som det takknäpp genom hela lådan som denna som som min tamburin till exempel. Ja, det läget där de använder så mycket till det atari så. Det är låt på en sida. Det gick hela lådan igenom, exakt i takt. Det var sida i så. Nu ska man ju få seka laga hedennan vaan med andra korjens, kun mä en ole. Så ska jag vara just i alle. Ja, det Gamba Hastings sjunger om
Så ska det vara refrängen i den tamborin så det. Han har varit spår i mitt i skiv. Vad är det nog inflation kanske? Det är väl det som är på gång då? Ja, du är halda nu hina. Kan vi? Som man nej. Men nu ska lite tunna med nu jag gör på hela gästrambis. Ja, nu nu. Vad det är på allt ihop eller? Nej, sätta kolla på. Men vi ska skulle be lös på allt faktiskt. Ja, men åtminstone när det här vi börjar spela in så hör vi kan vi ju höra. Ja, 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 det går. Så att man börjar som band genom allt på en gång. Därför slår du nästa. Eller kan han hela takten ut?